Här så tänker jag eh, nollproduktmetoden baklänges för att lösa den här. Jag vet att lösningarna ska vara 0 och 12. Så jag tänker mig då att om x är lika med noll så kan jag skriva x. Och då kan jag skriva sen en parentes och det spelar ingen roll vad som står i parentesen. För om x är 0 så blir alltihop här 0. Och sen här inne så skriver jag också ett X och så vill jag att den här hela parentesen ska bli noll när X är 12. Så sätter jag in 12 här så måste jag dra bort 12 för att det ska bli noll. Så eh, det här är ett sätt att skriva den här andragradsekvationen som har den här lösningen. Ett annat sätt att skriva den är att multiplicera in X här så får jag X i kvadrat Minus 12X lika med noll. Så där kan jag också skriva den. Så det är, samma sätt, eller det är samma ekvation som jag skriver men bara på två stycken olika, på två stycken olika sätt.